Can hear you later. Hi. Nej. Jag hör fortfarande ingenting. Ska bara kolla en grej. En luftbox. Låt någon bara se på mig. Klart du får tillbaka den. En luftbox. Ja, det är klart du får tillbaka det. Hör du trög? Ser ut som en tjuv, eller? Hej. Om du vill, du kan ringa din mamma. Eller pappa eller någon. Alltså om du vill. Hallå? Mm. Ja. Fem killar som har sprungit efter dig. Okej. Där ropar du så här. Du måste ha koll. Fortsätt, kom igen! 74, 75, 76, 77, 78, 79!